Hej hej, jag tänkte göra en snabb liten pratvideo. Och igår så kom det upp en video för att jag hann inte göra något. Vi har övat jättemycket till kören för att julkonsert, så jag hann inte göra en video igår. Men jag tänkte säga en snabb grej då. Och det är att igår kväll så skaffade jag en blogg på nattstad.se. Och den heter Egoprocessan, samma som den heter här då på YouTube. Och jag hoppas att ni kollar på den. Och så, ja, det var den här snabba lilla videon. Så hoppas jag att, ja, ni kollar ut den, så hörs vi. Hejdå!